Very fixed time, höga hands placering på klubben, jätteviktigt. Och vad vi vill se när vi har rätt höga hands placering är en V-vinkel mellan tummen och pekfingret av höger hand. Ni kan se den pil som jag ritar på min hand. Den pekar alltså upp mot höger sida på kroppen. Där vill vi ha den. Har vi den för mycket till höger, då vrids bladet till en stängd position i tillslaget. Och har vi handen för mycket till vänster, då öppnas klubbhuvudet i tillslaget. Så se till att din V-vinkel pekar alltså upp mot höger sida på kroppen. Och gör du det, då slår du golfbollen rakt. Ready, fix.